Jag kommer direkt från Norrköping. Afrikaplanet var tvungen att gå ner där på grund av dimma, men du gjorde det så gärna, och jag med. Har man tillbringat 2 år i Avongå och 1 i vetenskapens tjänst, så kan det vara skönt med svensk mylla under fötterna, vare sig det är Bromma eller nödlanda. Mina operationer började i Psingbesodistriktet, om ni kan se på kartan här. Vi fick lov att ta huvudleden här, ner till Martin Ljung här nere. Sedan fick vi lov att ta färjan över hit. Jag startade i gryningen den 16 mars med 97 bärare och en boj. Men det var ju snart upprökt. Jag hade inte hunnit mer än till djungelbrynet förrän det strömmade mot mig en mängd underbara strupljud ackompanjerade av några dumtrummor. Det visade sig vara Negerstams spelmanslag, som på så sätt ville hälsa mig välkommen. Än idag kan jag höra de ståtliga kararnas ögon tåras när de sjöng sin vackra nationalsång Uganda, du fria. Så kom det fram en stor kar och föreställde sig och sa att han föreställde hövdingen. Han påstod sig tillhöra en släkt som hade varit kungar i 14 generationer. Han frågade vem jag var. Jag sa att min pappa säljer varm korv på Stureplan. Och det är inte alltid så gott. Då hälsade mig välkommen och sa att han gärna ville se mig som middag någon dag. De höll på att reparera köket så de fick ta mig som jag var, sa han. Och så stack han ett långt vass spjut i mig. Jag böjde det emellertid. Och efter att ha bytt till mig 8 favorithustror mot en smörgås som pärla fortsatte jag norrut in i ett par regnskogar. När jag hade marscherat i 3 timmar och 16 dygn så stod jag plötsligt öga mot öga med ett oerhört exemplar av den afrikanska jättebluffen Contribula caxidor. Det var en kritisk situation, men utan ett ögonblicks tvekan så slog jag mig ner och funderade på vad jag skulle göra. Jag fyrade 4 elefantstutsare, men de studsade tillbaka och dödade några andra. Plötsligt fnysade fluffen till och kom rusande mot mig som ett lokomotiv med flera 100 kilo i timman. Till sist var det bara 5 meter som skilde oss åt, men som gammal konservator stoppade jag snart upp honom och fortsatte. Envist åt sig vår lilla karavan allt mer inåt och inåt. Den vidsträckta vildmarken slös all krampaktigare om oss och ensamheten vräktes över oss. Det kunde gå ända upp till 14 dagar utan att vi såg så mycket som en skymt. Terrängen blev allt eländigare för varje skosnöre som gick. Inte ett ljud, inte en vindpust, inte ett spår av liv. Till sist hörde vi inte ens Coca-Cola-bilarna. Vi segade oss över sylvassa berg. Vi sjönk genom ändlösa träsk. Det var inte alltid vi klarade oss. Ibland överlevde vi, ibland inte. Någon mat hade vi inte sett på månader. Inte ens på faten. Till sist var jag så mager så när jag fastnade en köttätande blomma så spottade den ut mig bara för att tala med hovmästaren. Till yttermera visso drabbades vi av de mest fruktansvärda djungelsjukdomar. Halva mina bärare hade malaria. Halva hade Amalia. En del hade ont här i sidan, en del hade ont på annat håll. Själv hade jag fått en sticka i fingret. Bara en vanlig trästick alltså. Ingenting att räkna med. Nåja, så småningom ändrade sceneriet helt. Djungeln vek åt sidan och det mest paradisiska slättland bredde ut sig för våra blickar till bredden fyllt av vilda och vackra djur. Det var så innerligt vackert så vi blott åsynen följde tankar och erinrade mig mitt kära gamla barndomshem på Norra Ljusterö.
Flåsigt och små ut i backarna stå. Nåja. Vi kunde nu stilla vår fruktansvärda hunger. Det vimlade djur på marken och i luften. Vi sköt allt vad vi orkade. Men vi kunde inte skjuta allt vad vi orkade. En del djur sköt vi ner, andra uppsköt vi. Vi råkade ut för en massa missöden också. En morgon när jag stod raka mig så överfälls jag plötsligt av 14 ursinnigt dräglande pantrar som kom emot mig allesammans på en gång. Jag stod där ensam med bara överkropp. Jag hade inte ett enda vapen att försvara mig med. Och jag blev så jävla arg. En annan morgon när jag stod raka mig så tappade mitt rakblad. Det var det sista jag hade och jag hade bara hunnit raka mig till hälften som ni ser här. Men det värsta av allt, det var nog när jag gick vilse en elefantjord. Du vet om det stora djuret med dammsugare fram och mattpiskare bak. Jag stod där helt omgiven av elefanter och jag hade säkert blivit ihjältrampad om inte... Niger och säger nu är det vår. Nå, nästa morgon kom vi in i Saharaöknen. Du vet det stora stället där araberna tömmer gamla timglas. Det var sand och sand och dessemellan sand. Sand så långt ögat såg, sand så långt örat hörde, sand så långt näsan räckte. Jag hade aldrig sett så stor sandstrand i hela mitt liv. Man bara hittade aldrig vatten. Solen stod högt i kurs och snart var vi riktigt varma i kläderna. Vi blev törstigare och törstigare. Vi hade en par påsar torrvatten men de rann snart ut i sanden. Inga brev kunde vi få iväg. Bläcket var för länge sedan utdrucket. Vi hade inte ens fukt att veta frimärkena med. Förtvivlat kröp vi vidare på alla tre. En hand gick nämligen åt att hålla tungan ovanför sanden. Till sist var vi så törstiga så vi blev tvungna att dricka jubileumsöl. Runt omkring oss var det alldeles öde. Det enda människor vi såg var en gammal arabgubbe som sålde vykort med hägringar. Och såg vi lika som en par små arabpojkar som lekte vid lotsa sand. Men så plötsligt fick vi se något underbart. En svalkande pandunge med regnbåge över och små vita husen under. Utanför varje hus stod 8 arabiska välformade pinuppor och serverade iskyl champagne. Alla skrattade och var glada. Ja, det var en tavla det. Jag köpte den för 3,50 och kröp vidare. Var det nog sagt, min expedition slutade lyckligt. Jag hittade så småningom en ledig kamel och en man som pekade ut färdriktningen. Han gav mig sin hand på att vi skulle vara framme vid kusten innan kvällen. Jag har den här förresten. Och mycket riktigt, efter en dryg kvart var vi framme vid Röda havet. Jag kastade mig i, simmade över till andra sidan och tillbaka igen i rena glädjen. Det vimlade hajar i vattnet, men jag undvek dem i mitt gamla specialtrick. Jag skrev med stora svarta bokstäver på bröstet. Motboken slopas från och med 1 januari. Och jag skulle vilja se den jävla haj som sväljer det.